Det är ju så att har man haft en lång och framgångsrik karriär på tävlingsbanan, då förtjänar man ju att bli avtackad som en riktig kejsare. Och vår travkejsare Maharaja, som ju bland annat vann Prix d'Amérique, slutade ju sin karriär i vintras. Och idag så blev han avtackad på ett väldigt fint sätt tillsammans med Stefan Ultman framför Sobal-publiken. Ja, det är helt fantastiskt. Vilken mottagande. Så går jag. Som tävling i hans hand. Han vill rejsa lite nu. Ja, det här är helt fantastiskt. Den här eläktaren har stått där. Det var lite grann på mig. Så går jag pojke. Han ser ut och älskar det här, Maharaja, precis som Stefan Hultman, även om jag vet att det var gråt och tårar i både ögon och röst. Det var en känslosam stund. Ja, det är klart att det var det. Få komma ut på hemmabanan och bli avtackad här, det känns ju. Hultman är ju en väldigt känslosam person också, så det blir kanske lite extra för honom. Ja, precis. Men han har ju förtjänat det, Maharaja, för alla upplevelser vi har fått alltså med honom genom åren. Det är den värsta häst vi har sett. Det liksom var ju sån urkraft när han tävlar. Han vann kriteriet, han vann derbyt, han vann Olympiatravet, han vann Prix d'Amérique. Men han startade aldrig i elitloppet. Det är det man tycker är lite sådär. Det hade man ju velat se. Och när han vann ett stort lopp som treåring, då grät Örjan Kihlström. Alltså det är som om, jag vet inte vad jag ska säga, som om James Bond skulle börja gråta. Liksom. Det finns det händer inte. Nej. Men det är verkligen en häst som berör. Vad är ditt bästa minne av Maharaja? Ja, det måste ju vara när jag såg han live när han vann Prix d'Amérique. Det var otroligt starkt och man kände sig väldigt stolt över att vara svensk den dagen. Och hyllningarna var enorma och... Efteråt så fransmännen höjde Örjan till skyarna och Maharaja och Hultman, de var otroligt imponerade var de. Han var ju anmäld och lottad och klar i elitlopp ett år, men då blev han struken efter bara två dagar efter lottningen för han blev ju sjuk. Det var ju jäkligt synd för han hade ju kunnat vinna elitloppet också, det tror jag. Så bra var han. Oavsett vad så var han ju garanterat ett unikum. Vad var det som gjorde hästen så unik? Vad hade han? Det var kraften tror jag. Alltså, det var en sån power i honom. Det tog aldrig slut. Det fanns bara mer och mer ju mer man släppte av desto fortare sprang han. Ja,